Jag heter Firmal Basic, är 17 år och kommer från Borås och jag spelar på tennisakademin Good to Great. Min dröm är att etablera mig på ATP-touren inom en snar framtid. Jag har väldigt bra förutsättningar. Jag jobbar med ett bra team, med bland bra människor, bra tränare och sen även väldigt bra sparring. Vad är det för fördelar att ingå i ett team? Jag tror framförallt på den här lagsatsningen, att vi kan sporra varandra och stötta varandra till högre höjder. Och vi som ingår i Team Catella är väldigt bra kompisar och vi kan stötta varandra till bättre resultat än kanske individuellt sett. Som tennisspelare måste man ha humör. Har du ett lagom balanserat humör eller är det för hett eller för svagt? Nej, men jag har väldigt hett temperament, men på det senare året har jag lärt mig att hantera det mycket bättre jämfört med kanske när jag var yngre. Men det, jag tror det är bara en viktig egenskap om man tampas med det på rätt sätt. Ert team har alla olika roller. Du har en papparoll har jag förstått i laget. Berätta lite. Jag vet inte papparollen om jag verkligen har det. Jag är bara mig själv och försöker vara ödmjuk. Och sen om det är papparollen, det vet jag inte. Är de bångstyrda jag har att göra med de andra? Ja, de lyssnar ibland på mig, men förhoppningsvis kan de lyssna lite mer på mig som pappa i laget.